Tjenare! Idag är vi i Varberg. Det är fantastiskt väder. Vi har värmt upp stekhällen, den lilla stekhällen. Ett litet hack. Man kan ha den på gasplattan. Funkar ganska bra. Vi höjer på värmen lite där. Idag ska vi bara göra en enkel snabblunch. Jag är själv här idag. De andra är på lite ärenden. Dra på lite olja. Sen har jag lite potatis över som jag grillade häromdagen. Kör vi ner det här. En bra fart i hällen. Ja, hoppas påsken har varit bra för er. Det har den varit för oss. Jag önskar er god fortsättning. Tack vare jag grillade lite potatis, fläskfilé och lite sånt häromdagen. Och tänkte jag drar på det lite på stekhällen här. Klockan är snart 11 här, det är dags för lite lunch. Så, det har i lite svartpeppar. Det blir som en liten pyttipanna. Det är svartpeppar. Lite salt. Saltet har stått i husvagnen i vinter, det är inte det bäst nu. Jag lägger i ett par riskorn, kanske torkar upp. Lite chili flakes. Då går vi med köttet där. Vanlig fläskfilé som är grillad. Ja, det här är ju ett litet hack då om man inte vill tända en eld jämte husvagnen när man är ute och kampar, va? Då kan man ju bara ta det så här enkelt. Toppen. Ska jag orka äta allt det här? Ja, vi får se. Häng med. Så där. Och till det här då tar vi bara lite vanlig sån färdigblandad crème fraîche. Den är ju väldigt god. Framförallt till något sånt här. Det är när man grillar överlag är den god. Så väljer vi ner det här med en valfri dryck. Idag blir det ingen vin. Men den årgången var inte så dålig heller. Ska vi smaka på det här. Fantastiskt. Ja. Det var bara ett litet klipp idag. För att se vad som händer nästa gång. Men det var mest för att visa ett litet tips där hur man kan använda stekhällen om man är ute med husvagnen eller om man tältar. Om man är på en camping till exempel. Där får man inte elda hur som helst. Ja. För man kanske inte släpar med sig den stora stekhällen om man bara är ute några dagar och man är några stycken. Då behövs inte så stort. Ja. Det var allt för idag. Tackar vi så länge. Ha det. Vi ses i nästa film. Hej hej!